Tjenare alla mina kära vänner, följare och tubare. Söndag morgon, klockan är strax 8:30 på söndag morgon. Jag satt och tittade på en video som han Håkan, alltså heter SH70, Kalle. Jag hade spelat in om hans videon om den här polismannen som blev skjuten i Biskopsgården. Nu har jag tappat namnet. Jag hade ju namnet förut här, men försökte att jag tappade det, men ni vet vem jag menar. Han var på väg att bli borttagen. Den första videon han hade gjort, sa han, och de musiken och så vidare. Men han gjorde om det själv till sin egen. Och jag får ju säga, den här mannen, alltså Håkan, eller Kalle 70, för detta polisen, en sån fantastisk kille. Jag skrev också till honom med på kommentarsfältet att han är ju helt fantastisk, den här människan. Tillsammans med alla andra då, jag tänker då på Kalle, eller jag vet inte, Christer på Filippinerna, Håkan Bergmark, Mattikainen, Morgan Ros, Östen på Bornholm och många fler som är lika duktiga. Och, alltså, jag skiljer inte på honom eller någon. Alla är lika duktiga, tycker jag, på det de gör. Men Kalle är, alltså, han är fantastisk, han och Christer. Så jag ska inte skilja ut någon, men han är fantastiskt duktig, den här killen. Alltså. Och det han säger, det är ju så klockrent, alltså. Han är ju inte den som håller käften. Han säger vad han tycker och tänker om polisledning och polischefer och allting. Fy fan, jag avgudar honom, alltså. Jag gör det, för jag tycker att han är en sån. Jag skulle önska att han fick ta Thornbergs plats högst upp på pyramiden på toppen där och sitta och rycka som en dockteater i trådarna och få de här jävlarna i undervåningen där nere och sprattla lite grann som han vill att de ska sprattla. Hade vi haft han som polischef, högsta polischef, rikspolischef, Kalle, SH70, jag lovar, det skulle se helt annorlunda ut inom poliskåren. Och det, jag tror att många skulle välja att sluta på grund av att han skulle vara för jävla tuff och hård och kräva för mycket av dem. Alla skulle inte palla det. Och inte gilla det heller, tror jag. Men han skulle vara lämpad på jobbet. Den saken är klar. En sån, yeah. Och han har jobbat över 30 eller 35 år som polis. Och det. Han vet ju vad han pratar om. Men han har ju inte den. Den har han ju inte. Det räcker inte med 35 år, Kalle. På det på en sån. Nej. Då får du komma hem till mig på lite skolning i så fall. Skämt åsido. Alltså det... Gud vad jag skulle vilja se han som chef. Som man säger, de här jävla fjollorna som får en massa guld på axlarna. Som aldrig har varit polis och aldrig varit ute i verkligheten och gjort någonting. Sitter bakom en skrivbord och är chefer och... Ja, ni fattar ju själva. Men så är det i det här jävla sosselandet. Kliar man sig på ryggen, varandra på ryggen, har man en röd partibok bara, vet du, så är det inga problem. Då löser sig det mesta. Och så ser det ut och så fortsätter det tills de här jävla parasiterna försvinner från kartan. Och makten, för de ska väck. Och jag menar, jag undrar fortfarande, som både han säger, Kalle och jag säger, det många Morgan och alla som vi som håller på att köta på tuben. Säger ju likadant, när fan ska det här ta slut? När ska de här jävla aporna åka ut ifrån regering och riksdag? Men så länge folk röstar på idioterna så kommer vi aldrig bli av. Det kommer det bli ett nytt Afghanistan. Det kommer det bli så. Det kommer det bli sharia-lagar och muslimska regler eller lagar och skit och... Då kan ni som har röstat på det här jävla packet, då kan ni njuta av att man blir piskad och avrättade och...
och så vidare. Om inte ni slickar talibanerna i röven förstås, då klart, då klarar ni ju naturligtvis att ta på er jävla nattsärkar, långklänningar och långkjolar och foga in i ledet, då är det inga problem. För det gör ni nu också när ni slickar sossarna i röven. Era jävla idioter. Men det är klart, vad det är väl ju man röstar på. Jag säger inte det. Än så länge det är fritt att rösta på vem fan man vill. Men man, när man ser hur det går, hur det ser ut, så borde man väl vakna en gång. Men det verkar inte så att folk gör det. De tror, men det löser sig. Herregud, det är bara nu. Det kommer att bli över. Det kommer att gå över. Jag har röven på Karl XII att det kommer att gå över. Över ditt huvud, ja, kommer det gå över. Ja, jag kan bara hålla med Kalle i allt vad han säger. Alltså, han är så jävla... Och samma sak med Christer på Filippinerna. Han är ju så jävla bra också. Alltså. Åh, vad jag tycker de är bra. Morgan och alla. Alltså, alla är bra. Bara en på sitt sätt. Jag tycker det är så kul att vi har alla dessa, tycker jag. Jag älskar dem och jag följer dem och lyssnar på dem. De är underbara människor. Men mina vänner, jag ska inte försöka förändra världen idag och polisyrket heller för den delen idag. Utan jag är min sheriffstjärna och den får jag leva med så länge. Till talibanerna knackar på dörren, då får jag vara tillbaka. Annars så blir det väl en kula mellan ögonen eller i nacken någonstans, jag vet inte. Men gott folk, ha en fortsatt fin söndag. Solen skiner ute, min lilla docka är ute och springer och jagar möss. Och jag jagar ingenting, jag sitter här hemma och filosoferar och funderar över livets allvar. Men mer än så blir det inte. Okej, ha det så gott allihopa. Var rädda om varandra så hörs och syns vi. Tjingeling.